schon verschwinden, ja. Wer ist schon verschwinden? Ja, Flohne. Man tuo vito. No, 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 jag ska inte få det att se ut. Jag med. Jag kan ta lite. Ja, men guld. Vilken är guld? Det är springer. Ja. Nej, men den har någon där. Mm. Ska jag filma? Ja. Hej Max! Hej. Hur mår du? Hej. Allt bra eller? Hej Freja! Hej Ossi! Hej. Hej Ebba. Ja. Alexandra. Men det är hans mobil, det är inte min. Hej. Nej. Hej, filma bra. Ja, absolut. Är det okej om jag lägger sen jag gör en liten klipp om det blir så. Jag lägger på mina mikrofoner om ni kommer det är okej för det. Ja. Det är inget problem att okay. Jag provar först. Jag vet inte vad jag ska göra, vad man gör. Ja, jag... Okej. Okay. Man kan ju göra... Vem vill säga? Kan ju också bara göra några planeter, olika planeter till exempel, eller... Det blir ganska fint. Typ... Bara med planeter, va? Då gjorde man en sån där. Ja, men det är bara sådär. Kan man göra det lite här? En bit där. Jo. Ska vi laga i sist? Först så måste vi sticka en joel eller sådär. Ja, men så gör det sådär. Tar vi vin här? Har du gjort en komposition med bara planeter? Eller... Gör någonting för det här, med någon väg. Så... Ah, så är det som sagt. Just det. Det är halska. Det är bra. Jag har dem i den halska, för de är ju så stora. Det kan man göra också. Hej Ossi. Ja, prova snälla. Vill du vad kan ni göra? Kan jag ta en tändare? Som vi gjorde detta. Vi värde med den här, tror jag. Va? Vi värde med den här. Jo, det blir skitmycket. Du har ju provat förra gången. Har du? Ja. Med en sån här? Jo, med en sån här. Vet du hur mycket var det? Det var skitmycket. Nej. Nu kan jag göra också. Nu är det så väldigt fint, så fint, men bara för att visa. Så gör det lite... Du har lite busk eller vattrande. Vinkel ju det. Då kan man ju fortsätta och göra lite av det. Det bränner på mig. Mm. Det är som stjärnor. Vilken färg är de där blickarna? Det är lilla. Mm. Ungefär. Det här blir. Mm. De små lila, det där. Det där. Nu ska vi se om jag gjorde det som är. Nu ska jag lägga inte så bara. Okej, jag måste... Vart är jag spruten någonstans?
Okej, okay. Kolla, kommer det vara det. Ja, det kan du lägga upp torr. Jag ska göra sådär här. Åh, oh, förstår du. Nej. Vilken färg jag ska ha? Koppla mig inte. Ja, det ska jag göra nu. Det ska vara exakt, det är det som är lite knäppigt. Använder du det?